a universal language that binds us all together. So I welcome all who have come from all countries, all continents, and all who will watch these games in the United States for the next 30 days. VM i USA blev en publiksuccé. De 52 matcherna sågs av över 3,5 miljon åskådare på plats. Rekord när det gäller biljettförsäljning. TV-tittandet på fotbolls-VM i världen var också rekord. Den totala TV-publiken uppmättes till 32 miljarder under juni och juli. Det vill säga 1 miljard fotbollstittare varje dag. Det fanns skeptiker som menade att VM i USA bara skulle ge en tillfällig positiv effekt. Likvänlig fotboll, offensivt spel och vackra mål. Mexikos Garcia mot Irland. Rumänen Hadji mot Colombia. Spaniens Goycochea mot Tyskland. Holländaren Jong mot Saudiarabien. Marokkanen Bayas förarbete till Chaouch mål mot Saudiarabien. Saudien och Vajrans uppvisning mot Belgien. Nigerianen Amokachi mot Grekland. Tyske Klinsmann mot Sydkorea. Och sydkoreanen Hong mot Tyskland. Nigerias Amunike mot Bulgarien.